Ja. Bra. Tack. Så mitt namn är alltså Thomas Olin. Jag är VD för Cansera. Cansera är ett bioteknikbolag inom Karolinska Science Park. Vi utvecklar läkemedel mot två stora folksjukdomar, cancer och inflammationssjukdomar. Och vi riktar in oss på de faktorer som leder till resistensutveckling, där då nuvarande behandlingar inte räcker till längre. Och det här arbetet har vi uppmärksammats för under 2017 och 2018 i internationell fackpress. Vi har varit på första sidan i den största fackpressen på affärssidan inom branschen, Scrip, där man intresserar sig för fraktalkinprojektet och vår start av ett fas 1-studie. Vi har publicerat oss i Leukemia, som är den tredje mest meriterade, renommerade tidskriften inom blodcancer. Och det här är förstås viktigt för oss att synas utåt i starka facktidskrifter. Det är så vi kanaliserar bland annat vår information till framtida tagare. Vi arbetar med vår utveckling av läkemedel på så sätt att vi har vårt läkemedelslaboratorium inom Karolinska Science Park, 850 kvadratmeter. Och vi jobbar i nära samarbete med kliniker och med akademiska forskare för att utveckla läkemedelskandidater som kan bryta resistensutvecklingen. Och det vi riktar oss mot då, det är ju väsentliga framsteg, så pass väsentliga att de kan belönas med en accelererad klinisk utveckling. Och i slutändan, när vi kommer längre in i klinisk utveckling, då behöver vi en partner. När vi tittar på läkemedelsindustrin kort under 2017, så var den väldigt stark för branschen. Det var en bra ökning, en 19% ökning av biotech-index på Nasdaq. Det var fortsatt hög investering i nya innovativa bolag. Vi ser att de stora bolagen har fortsatt ett stort behov av nya projekt från biotech-industrin. 50-60% av portföljen i de stora bolagen representeras av den här typen av projekt som vi utvecklar. Flera nya läkemedel godkändes sen snittet de förevarande 10 åren under 2017, och flest inom cancer. Ett av de läkemedlen som godkändes 2017 bidrog faktiskt Cansera till utvecklingen av NACD-NIB mot blodcancer. Vi utvecklade grundstrukturen som sedan blev det färdiga läkemedlet. Annars så ser man också att en hel del av de här nya läkemedlen fick en accelererad utvecklingsstatus, en typ av breakthrough designation. Det tyder ju på att branschen riktar in sig mot riktigt stora medicinska behov. Annars så ser vi att marknaden för läkemedel, den kommer att fortsätta öka i kraft med en åldrande befolkning och vår livsstil också, som ökar behovet av förbättrade läkemedel. När vi tittar på vår portfölj av läkemedelsprojekt, så har vi egentligen fyra projekt som vi prioriterar i tre nivåer. Den första och högst prioriterade är vårt längstkomna projekt som styr immunsystemet, både mot inflammationssjukdomar och mot cancer. Vi har RoR-projektet som inducerar en själveliminering av cancerceller. Och sen så har vi två stycken projekt som ligger i något tidigare optimeringsfas, som riktar in sig mot en mekanism som har visat sig vara väldigt betydelsefull inom cancer, det vill säga hur cancercellerna kan reparera sig själv och speciellt arvsmassan. Inom RoR-projektet nämnde jag att där har vi utvecklat två stycken prekliniska läkemedelskandidater. Och vi har visat effekt i en mänsklig typ av sjukdomsmodell i djur.
Och om man tittar på hur canceretableringen ser ut i lymfsystemet av mänskliga leukemiceller ut med kontrollbehandling jämfört med behandling med vår läkemedelskandidat, så ser vi att vi kan inducera just den här självelimineringen som vi strävar efter. När det gäller då, här har vi en liten fontförändring då, men den lever vi med, PFK-FP3-projektet. Där förhindrar vi just cancercellernas förmåga att reparera sin arvsmassa. Och det här är en måltavla för andra nya läkemedel, och vi har visat i laboratoriet hur vi kan samverka med en ny generation av läkemedel mot äggstockscancer, PARP-hämmare. Och det här, i grunden av det här projektet, så har vi en stor upptäckt av hur PFK-FP3, som är ett enzym, vandrar in i cellkärnan och har en helt ny funktion som ingen annan kände till. Och det här drar vi nytta av i utvecklingen av det här läkemedlet. Det andra projektet är hämmare av HDAC6. Det är ett enzym som också finns i cellkärnan och styr både DNA-skada, alltså reparationsförmågan, och transport i cellen via cytoskelettet, cellskelettet. Och här har vi visat nyligen då att våra substanser effektivt tränger upp i hjärnan, och det här öppnar upp möjligheter för oss att både rikta in oss mot hjärntumör och neuropatisk smärta. Och det finns ett tydligt externt intresse för den här mekanismen och för substanser som just har förmåga att tränga upp i hjärnan. Åter tillbaka till fraktarkinprojektet, som är vårt längst komna projekt, och det nästa steg för det. Där har vi sett under 2017 en revolutionerande fas 3-studie publiceras utav Novartis. Novartis har gått in och hämmat det medfödda immunsystemet hos hjärtpatienter och därmed tryckt ner inflammationen efter hjärtinfarkt. Och då har man för första gången visat att just inflammation påverkar risken för allvarliga komplikationer efter hjärtinfarkt. Och dessutom, rätt överraskande, så kunde man se att de här patienterna som behandlades med den här antiinflammatoriska behandlingen då, de hade, alltså gruppen av patienter hade en mycket lägre frekvens utav lungcancer än man skulle vänta sig. Det vill säga att antiinflammatorisk behandling kan både påverka hjärt-kärlsjukdomar och cancer. Det här har vi intresserat oss för, och vi ser det här som en väldigt stark bas för hur vi utvecklar fraktalkinprojektet vidare. Dels mot hjärt-kärlsjukdomar och dels mot cancer. Och vi har faktiskt nyligen då också annonserat att vi har en ny styrelseledamot föreslagen. Och han heter Anders Gabrielsen. Han är en av ledarna bakom den så kallade Kantos-studien i Novartis. Och han ser uppenbarligen Canceras fraktalkinprojekt som väldigt intressant. En intressant förlängning att pröva hur man kan förbättra vården, bland annat av hjärtinfarktspatienter. Hur kan vi då slå på både hjärtinfarkt mot hjärtinfarkt och cancer? Det bygger på att i blodcirkulationen så cirkulerar immunceller och cancerceller, och de tar sig över barriären för blodkärlet in i vävnader och skapar inflammation eller metastaser. Och det vi kan göra då, det är att blockera den här mekanismen som är så kallade fraktalkinsystemet, som binder upp de här cellerna, immunceller eller cancerceller, och hjälper de cellerna att transportera sig över kärlet, kärlväggen, och in i vävnaderna. Så kan vi blockera den processen, så kan vi blockera stora delar av den här sjukdomsprocessen också.
Så vi har genomfört en fas 1-studie. Det avslutades i december. Och de huvudsakliga resultaten därifrån är dels att vi kan dosera upp till 5-10 gånger över den beräknade effektiva dosen. Höjer man dosen utöver det så får man en reversibel förhöjning av leverenzymer som indikerar då att man påverkar levern. Men den är reversibel och den ligger som sagt bra mycket högre än den nivå som vi tror vi behöver ligga på för att få effekt. Och dessutom så visade vi i människa att CAN-567 blockerar fraktalkinsystemet på flera additativa sätt. Det ena är att blockera själva fraktalkinsignalen. Det andra är att trigga en internalisering av själva mottagaren av signalen på cellytan. Så att det blir färre celler som bär på fraktalkinsystemet. Och det här är två mekanismer som samverkar. Mot bakgrund av de här resultaten så ser vi nu en möjlighet att faktiskt utveckla två typer av produkter. En för akut behandling, till exempel av hjärtinfarkt, en intravenös administration och en peroral produkt som i form av till exempel en tablett för en mer långvarig behandling av till exempel cancer. Så hur ser då grunden ut för vår plan och vår ambition att gå in mot hjärtinfarkt? Först kan vi konstatera det att efter en allvarlig hjärtinfarkt så har man en hjärtskada. Hälften av hjärtskadan uppkommer av själva infarkten. Hälften uppkommer när läkarna släpper på blodflödet igen efter infarkten. Och det här är förstås nödvändigt. Men det är också frustrerande att se hur en intervention som ska rädda livet också ger ytterligare en skada. Och den här skadan leder fram till ofta till en kronisk hjärtsjukdom och en för tidig död. Och idag finns det ingen behandling som motverkar den här senare delen av skadan, det vill säga den skada som uppkommer när man släpper på blodflödet. Och det är det som vi vill åstadkomma, blockera den skadan med CAN-567 i en fas 2-studie. Grunden för det är dels CANTOS-studien som jag nämnde, Novartis-studien som visar att inflammation styr den här skadeutvecklingsprocessen. Dels en studie i Newcastle på 1300 patienter som visar att direkt efter hjärtinfarkten så försvinner immunceller från vår cirkulation och sannolikt så infiltrerar den hjärtat och hjärtkärlsystemet och bidrar till den här inflammationen och skadan. Och dessutom, om man tittar vidare bland de här cellerna som försvinner från cirkulationen, så är det just fraktalkinbärande T-celler, som är en typ av immunceller, som försvinner. Och det är de som är kopplade då till den här vaskulära problematiken som uppkommer efter infarkt. Och vad vi känner till om vår substans i sjukdomsmodeller, det är att den minskar infarktstorlek om man behandlar bara 2 timmar i samband med hjärtinfarkt. Den stabiliserar placken som finns i våra kärl för att motverka risken för nya infarkter. Och substansen förhindrar också den återkärlförträngning som uppkommer efter det att man har gjort en ballongsprängning och satt in en stent. Så motverkar den här substansen CAN-567 den återförträngningen. Så att flera hjärtskyddande effekter har redan konstaterats i sjukdomsmodeller. Och nu har vi kliniska resultat som tyder på att just fraktalkinsystemet är involverat i den här skadan som uppkommer efter hjärtinfarkt i människa. Så om man tittar på marknaden då, så är ju hjärt-kärlsjukdomar den vanligaste orsaken till för tidig död. Och 3 miljoner patienter genomgår sån här ballongsprängning och stentbehandling per år.
Och jag nämnde just att 50% av skadan uppkommer av den här behandlingen och det finns idag inte någon verkan mot. Så vi riktar in oss mot den allvarliga formen, allvarligaste formen utav hjärtinfarkt. Och har som ambition då att minska de långsiktiga konsekvenserna. Och tittar vi på hur den marknaden ser ut så ser man att den sannolikt kommer att växa med 9% om året, drivet av våra vårt levnadssätt och vårt åldrande, till en enorm marknad under 2026 på över 10 miljarder dollar. Så att det finns en stor marknad och vi kan prata lite mer om vilken nisch av den marknaden som vi möjligtvis kan adressera. När vi tittar på blodcancer så publicerades förra året studier som visar att som stödjer att fraktalkinsystemet driver på utvecklingen utav en aggressiv form utav lymfom. Och det här vill vi undersöka närmare. Vi har visat i vår fas 1-studie att just de här immuncellerna som driver på lymfomet, de kan vi blockera i människan, i den friska individen. Så att det finns en bra brygga mellan resultaten från fas 1-studien till de här fynden som är publicerade förra året. Och vad vi nu näst planerar att göra, vi har förberett för en fas 0-studie, vilket går ut på att man studerar alla inkommande lymfomfall på Karolinska sjukhuset och titta på hur fraktalkinsystemet är aktiverat i subgrupper av de här lymfompatienterna för att peka ut vilka patienter som sannolikt då skulle ha hjälp av vårt läkemedel. Och det kommer leda fram till ett beslut om vi ska gå in i en fas 2-studie i cancer eller i hjärt-kärlområdet. Så när vi tittar på marknaden för lymfom så levde förra året, eller 2014, 10 miljoner människor med lymfom i USA. Och det är uppdelat på en stort antal subindikationer som var och en är ovanliga sjukdomar, så kallade orphan indications. Men och överlevnaden i de här sjukdomarna varierar från några månader till över 10 år. Vi vet också att för de här ovanliga sjukdomarna, så kallade orphan indications, så är prissättningen hög. Så man ser i många av lymfomsjukdomarna så finns det en marknad som överstiger 500 miljoner dollar om året. Så att det är väsentliga marknader och väsentliga medicinska behov. Om vi tittar på Canceras finansiering då fram till idag så har vi tagit in cirka 200 miljoner kronor. Om man sätter det i perspektiv med hjälp av siffror från Tufts University i USA, som är det universitet som är så att säga vassast när det gäller just affärsanalyser av branschen, så visar de att cirka 400 miljoner kronor kostade att ta ett projekt fram till innan start av klinisk prövning. Vi har tagit in 200 miljoner kronor och har ett projekt som närmar sig fas 2 och ytterligare 3 projekt som närmar sig beslut om start av klinisk studie. 2016 tog vi in 62 miljoner kronor och vårt huvudsakliga mål som vi kommunicerade då, det var att ta minst ett projekt in i klinisk prövning de närmaste 18-24 månaderna. Det tog oss 18 månader att både starta och slutföra projektet. Så att jag menar att vi uppnådde förutsatt plan vårt huvudsakliga mål för den emissionen. Vi är nu i startfasen av en ny emission och målet här är att genomföra en fas 2-studie i fraktalkinprojektet, antingen mot hjärtinfarkt eller lymfom.
Det andra målet är att ta fram ROR-projektet fram till ett beslut om att starta klinisk studie. Och tredje prioritet här, det är fraktal, eller HDAC6-projektet och PFK-FP3-projektet som vi kommer ta vidare, men där vi är mer beroende av extern finansiering. Och villkoren då för den här emissionen, vi har pre-money-värdering på 180 miljoner kronor. Vi vill ta in 60 miljoner i en företrädesemission, 1-3. Vi har 15 miljoner kronor i en övertilldelning. Och prisen för en unit som inkluderar en aktie och en option är 1,20. Och optionen, två teckningsoptioner, ger rätt att teckna en ny aktie mellan maj och november nästa år då, för 1,95. Så ser emissionsvillkoren ut. Och med det så vill jag öppna upp för frågor. Tack Thomas. Tack. Du, om vi börjar med att titta på här, jag är inte expert på Cancera, men jag tittar lite grann på 2017-2018. Det har inte varit aktieägarnas år här. Aktien har gått ner kraftigt. Och ändå ser det ut som om kommunikationen har varit att det här fas 2-studien skulle marknaden skjuta till pengar för. Så att det var ingen nyhet. Men har du någon kommentar på, jag förstår att du inte vill kommentera exakt och att Cancera lever sitt liv, men vad är det som har gett den här sura reaktionen? Ja, jag tror att man tittar på biotechbolag så är det ju många uthålliga aktieägare som väntar på när kommer första kommersiella avtalet och när får vi avkastning av vår dedikerade investering. Så att jag tror att det är en fråga. Det jag och vi som organisation kan koncentrera oss på, det är ju att utveckla produkterna och projekten så som vi har lovat. Och jobba stenhårt med vår kommunikation utåt. Inte bara på hemmamarknaden utan framförallt på den internationella marknaden. Så att läkemedelsbolagen vet vad vi gör och förstår potentialen i det vi gör. Och där kommer ju förstås Big Pharma att vakna om fas 2:an kommer ut som en succé. Ja, lyckas vi med till exempel våra ambitioner inom hjärtområdet, så är ju det en omvälvande händelse. Vi har ju levt under decennier med problematiken att vi har så pass stor hjärtskada efter kärlingreppet att det leder till en kronisk hjärtsvikt. Kan man stoppa upp den processen, då har vi gjort någonting stort för patienten förstås, men också någonting som kommer ge avtryck i värderingen av det här bolaget. Om vi då tittar på den här fas 2:an, vi fast forwardar lite grann, du har pengarna och ni drar igång fas 2:an. Ungefär hur ser designen ut och hur ser tidplanen ut och hur kommer det att kommuniceras? Ja, vi är ju en intensiv fas nu för att designa just fas 2-studien. Men det man kan säga är ju att för att få ett bra genomslag på de markörer som vi vill se effekt på, så behöver man åtminstone någonstans mellan 20 och 60 patienter per grupp beroende på vilken markör man väljer. Så att det ger ju lite dimensionen för det hela. Och vad vi gör nu, det är ju att utveckla beredningsformer så att vi kan ge den här intravenöst. Vi slutför de kompletterande toxikologistudierna. Och vi rekryterar de sites som vi vill ha och jobba med för den här studien. Så att går allt det här enligt plan och som tåget, så ska vi vara långt komna i förberedelserna i slutet av det här året. För att sen starta fas 2:an i början av 2019. Ja. Och när är då fas 2:an ungefär klar? Det beror helt på hur många kliniker vi involverar. Men vi vill ju ta det här så snabbt som möjligt fram till
en slutpunkt. Och en snabb slutpunkt skulle väl vara 12 månader. Ja, just det. Det är upplagt för en lite giftig situation där rent finansiellt med era teckningsoptioner som ligger lite över aktiekursen och en fas 2 som rullar. Så, ja. Ja, och det, vi gör ett starkt case, vi har ett starkt team och så en stark motivation att genomföra det här. Fas 2:an är ju en dealbreaker, det är den som visar effekt på en behandling och generellt sett så enligt Wikipedia så är 33% av fas 2:orna framgångsrika och 2/3 är det inte. Mm. Är det någonting som vrider de där siffrorna upp eller ner i ert fall? Det kan man alltid spekulera om. Det jag kan konstatera är ju att vi har kliniska studier som beskriver sjukdomen med ett stort antal patienter som pekar på fraktalkinsystemet. Det är en väldigt stark bas. Och sen har vi en fas 1-studie som visar att det vi behöver åstadkomma i patienter, det kan vi åstadkomma i alla fall i friska frivilliga. Så om man lägger ihop det så finns det en stark grund för att gå vidare så som jag har föreslagit och beskrivit här. Men det är fortfarande en stor risk. Läkemedelsutveckling är har en stor risk kopplat till sig. Så det ska man vara medveten om. Någon fråga från deltagarna? Då frågar jag, vi fas forwardar ännu mer och fas 2:an kommer ut med en klinisk effekt. Behandlingen fungerar, den är en framgång. Mm. Vad händer då? Är det partydiskussioner eller är det bara att du svarar i telefon så radar de upp sig? Alltså, vi arbetar kontinuerligt i dialog med stora läkemedelsbolag och biotechbolag. Så att det här är ingenting man väntar tills studien är klar. Utan vi har en dialog med ett antal möjliga tagare. Så att det är en del av vår kontinuerliga affärsutveckling. Sen kan man ju bara tänka sig att vi får 2000 euro per behandling och vi har 3 miljoner kärloperationer om året och vi har en 30% i marknadspenetration. Det skulle ge en marknad på över en halv miljard dollar om året. Så att potentialen är enorm och så lyckas vi så har vi angenäma problem framför oss. Då önskar vi lycka till och hoppas det blir så. Thomas Olin, tack.